Snart premiär, hur går tankarna? Ja, alltså vi har ju väntat lite längre än alla andra, känns det som. Det är lite senare premiär än vad vi är vana vid. Så att man är taggad. Har inte hunnit tänka så mycket om matchen förutom att vi tycker att det ska bli jävligt kul att lira. Hur har premiärveckan sett ut? Vi har haft två träningar hittills och träning idag. Och jag vill säga, vi har sett lite trötta ben i tisdagsträningen, men fått vila igår. Så att idag blir det nog full fart. Vilka förväntningar har du på matchbilden? Jag tror att vi kommer ha mycket boll, en hel del tryck. Det vi kommer kanske ha svårt med är att vi kanske blir övermodiga. Spelar lite svårt. Och sen har vi haft svårt att göra mål. Så att det kommer nog bli en stor fokuspoint att vi försöker gå rakare på mål, är aggressivare och minimera misstag. Ni är ju obesegrade så här långt. Känner du någon press? Nej, det gör jag inte. Alltså det har varit jävligt kul att vinna igen. Eftersom det gick som det gick förra året. Vi förväntar väl oss att vi ska ju gå som tåget i den här serien, tänker vi. Och rakt upp igen. Så att den pressen får vi väl ha i så fall. Hur känns det att spela i för Arena A? Det blir kul. Jag gillar A-hallen. Det är ju stort, men jag gillar det. Jag trivs där.